vill inte. Klara, färd. Nej, alltså du får inte träffa henne, alltså vi gör måste. Är du klar? Klara? Mitt också då. Klara, färdiga, gå. Kom igen! Du kan ju inte göra så här. Då har vi kvar. Men du gör inget där råd. Ja, men... Come on, kom igen. Den fortsätter. Ja, men... Fort. Det här var ingen katt. Brum. Kom igen, 10 sekunder kvar. Kör! Det där var ju så att vi inte någonsin. Jag var bättre själv då.